Live igen, då är vi live. Ska jag bara rikta den här lite så att vi... Sådär någonting. Härligt. Ja, som sagt jag tänkte köra en liten live. Jag sitter och jobbar här vid datorn och plockar med ordrar och planerar kommande installationer. Och jag förstår ju som vanligt att ni har mycket att göra, men jag känner att inför påsken här så tänkte jag sänder en live och kan se om det kommer in folk under tiden här när ni upptäcker att jag är live. Så vi kan önska varandra en trevlig påsk och så vidare. Jo då, titta, det kommer in folk här, ser jag. Hej på er, ni som är med får gärna skriva någonting i kommentarsfältet om vem ni är så att jag vet vilka som är med. David, tjena David, hallå. Gött att du hittar. Bra. Ja. Som sagt va, jag sitter och packar lite ordrar. Planerar installation. Jag fick ett mejl här tror det var igår kväll. Ifrån Norge. Som är intresserad eller vill att jag ska installera, det var DC-laddare, uppdatera husbilen med litiumbatteri och så vidare. Och självklart är det jättekul att kunna hjälpa till med vår grannländer också, som Norge. Jättekul. Och som sagt, webbshoppen är ju öppen för att kunna handla ifrån Norge, Finland och Danmark. Skandinavien då, och så Sverige såklart. Så att de följer mig på YouTube och det är jättekul. Och ni som följer mig på YouTube, ni kan ju också följa oss på vår Facebook. Vi har ju, det är bara att söka Husbilsvloggen Sverige Facebook så hittar ni också Facebook. Där lägger jag upp kanske bilder på installationer som har blivit utfört och där kan man fråga också angående installationen, om man själv gör installationen, vad ska jag använda för montagelim och så vidare. Men som sagt va, vi har ju en Facebook som heter Husbilsvloggen Sverige. Ni som är med får gärna skriva. Jag ser att några kommer in här vart efter. Skriv ett hej så vet jag vilka som är med. Jag ser här att David är med. Tjena! Gött! Vi väntar en stund här och ser. Och ni som är med, det är egentligen, nu när jag är live så här, så är det egentligen bara att skriva. Skriv en fråga som du har gått och tänkt på. Jag märker att det börjar röra på sig enormt nu. Och det är därför jag har taggat i den här videon just angående det här portabla, eller kompletta solcellsanläggningen som vi säljer på webbshoppen. Jag tänkte visa för er, för nu börjar det komma in ordrar. Och med ordrarna så kommer också frågor. Ja, hur lång är kabeln, vad medföljer och så vidare. Så jag tänkte att jag skulle visa under den här liven vad det är som medföljer det kompletta solcellspaketet som är portabel. Jag kommer även lägga ut en video imorgon. Den kommer ut klockan 8, tror jag la in den som på YouTube-kanalen. Så klockan 8 så kommer det ut den som där jag visar lite hur appen fungerar till solcells eller till solcellsregulatorn som medföljer då det kompletta solcellsanläggningen. Yes. Skriv ett hej. Skriv gärna om ni har några frågor och så vidare. Jag sitter och kollar lite här också samtidigt. Vi får se vilka som kommer in här vartefter. Men senare i liven så kommer jag att visa lite vad som medföljer och så vidare det här solcellspaketet. Men jag tänkte vi skulle bli så många som möjligt innan jag visade. Här har ni skrivit. Matti. Hej, tjena, hejsan, jag är med. Härligt. Janne Höglund, tjena Janne, tjena.
Och Eva Hansen, god morgon. Har du inte gått upp än? Det är min mamma, Eva Hansen. Jag var uppe sedan 5 i morse. Nils Boll, jag är här. Hej! Hej Nils, vad kul att du är med. Jag såg att du hade blivit medlem på vår YouTube-kanal. Stort välkommen. Det du kan göra Nils, för att när du har blivit medlem, då kan du få klistermärken och så vidare. Men du behöver skicka mig skicka mig ett mail Nils med din hemadress och så vidare, så ska jag skicka lite medlemsmärken. Jag ska visa hur de ser ut. Här har vi medlemsmärken. Kan ni klistra en del klistrar på husbilen sin. Och sen är det som ett tygmärke då. Så Nils, gör så. Skicka mig ett mail så skickar jag det här på posten. Inga problem. Och som sagt, som jag sa här, jag kan ju informera om det går att vara medlem på våran kanal, Husbilsvloggen. Och det finns länkar och så vidare där ni kan, vad ska man säga, gå in och få mer information om det. Peter Forsberg, tjena Foppa, min samarbetspartner. Tjena, hoppas allt är bra Peter. Yes, härligt. Ja, vi börjar bli lite folk här ser jag. Nils Boll, om ni märker där också så har han som ett litet i kommentarsfälten här. När han är medlem så får han också ett medlemsmärke. Som när han gör kommentarer på live eller på videor som vi lämnar ut på YouTube så syns ett litet medlemsmärke där att han är medlem. Och som sagt var, som jag sa innan, det går att läsa mer om just det här medlemsmärket då. Yes. Vi får se om det blir lite mer folk här innan jag visar lite vad som ingår i solcellspaketet. Det kompletta då, kittet för husbilar som jag har satt ihop då. Och jag har fått många order nu och det är jättekul. Men jag behöver också visa vad som innehåller det och så att ni känner er trygga med vad ni köper och så vidare. Och hur ni ska montera det. Men som sagt var, jag kommer lämna ut en YouTube-video också imorgon. Fredag, långfredagen, klockan 8 så blir den publicerad. En liten enkel instruktionsvideo hur vi kan läsa av via appen för att fånga solen så att vi får ut så mycket energi som möjligt så vi laddar batterierna snabbt. Gött. Men vad roligt. Då är vi ett gäng i alla fall. Man kör en lite så här spontan live så vet man ju aldrig. Men det är jättekul. Härligt. Ni som är inne här, ni får jättegärna skriva något mer här om ni har några funderingar och så vidare. Yes. Jag ska kolla här bara en sak. Ja just det. Det var väl lite det jag skulle säga också. Ni får gärna gå ut och titta lite på Facebook. Husbilsvloggen Sverige på senaste installationen jag gjorde på Davids husbil som är med här i liven. Det blev en 2 dagars installation. Det var det var inte lite trångt. Det var väldigt trångt med bodesbatterierna där som är uppgraderade med schyssta, grova batterikablar och så vidare. Yes. Där kommer en till. Abdullah Lind. Hej, tjena, välkommen. Ett nytt namn, jag känner inte igen, men du är hjärtligt välkommen här på liven. Yes, hur är det? Det är skärtorsdag idag. Jobbar ni halvdag, heldag? Vad kommer ni att göra i helgen? Är det lugnt eller blir det att ni träffar vänner och firar påsk med? Får gärna berätta lite. Själva är vi bjudna till vänner på påsk
Och blir det på lördag, påskafton. Där vi kommer ha ett trevligt, det är jag övertygad om. Yes. Ja, 10 minuter har gått. Men vi gör så här. Vi kör, ni ser under den här liven så har jag taggat det här kompletta solcellspaketet. Vilket kommer också ut en video imorgon, lördag. Klockan 8. Som ni kan titta lite på då. Nils Boll, pensionär, skriver det. Och så har en till kommit och kommenterar. Siba Jalilil. Hej på er. Men vad härligt Nils att du är pensionär. Gött att höra. Du har gjort ditt, säg. Härligt. Men hur som helst. Ni ser under den här liven att jag har taggat den här produkten som är på vår webbshop då. Och jag tänkte att jag skulle visa vad som ingår då. Då har man ju då en väska som ni ser här. Den här är på 100 watt. Och det är en portabel solcellspanel. 100 watt då. Och på baksidan här så är det då 5 meter kabel som är ansluten till solpanelerna. Så den här kan vi då ställa på ben. När vi fäller ut den här. Kan vi visa lite lätt. Så här ser den ut. Så fäller man ut den. Så där. Så står den. Det är 2 sektioner. Ser ni? Jag fäller ihop den bara lite enkelt sådär. Den här ställer man ju så att den lutar på ben här. Det är kraftiga kardborrar. Ser ni? Så ser den ut. Så den lutar. Den här ställer man ju in sen emot solen så man hittar solen. Och så kan man läsa av på appen hur många watt den tar emot. Så det blir ju som en parabol som när man kan söka in då bästa energifångst då ifrån solen. Som sagt var, ni ser här till exempel, det är som ugglor. Den här kan vi med en fördel sätta på framrutan. Om vi inte är vid husbilen, vi kanske måste gå därifrån. Då fäster vi den här emot framrutan med medföljande gummiploppar som sitter där. Så sitter den fast emot rutan då. Och sen kan vi lämna husbilen. Bäst är ju om man kan rikta den då och ha den ute. Men vi fångar sol genom framrutan om vi har den här fäst med gummiploppar då. 5 meter kabel till uttaget då som jag ska visa här näst. Ifrån solcellspanelen så kommer det då en kontakt. 5 meter kabel. Som kommer till den här. Den här är 1,5 meter lång. Här får vi borra hål om vi vill. Vi behöver inte borra hål. Vi kan skruva bort den här panelen. Och bara använda kontakten. Och komma med solpanelen in här. Är ni med? 1,5 meter kabel. Skruva medföljer. För att skruva fast den här. Så att man får väl borra hål då om man vill. Så har man den här snyggt. Utåt. 1,5 meter kabel som sagt var. Till batteriet då. Och precis som det står här. Eller står. Ni ser färger. Röd plus. Blå minus. Ska då in i solcellsregulatorn. Och ni ser här nere. Den ska in på PV. Fotovoltic. Det är alltså från solcellspanelen. Plus röd kabel. Minus blå kabel. Sen ifrån den här så ser ni ju här nere. Det står, nu ser ni bättre. Det står batteri. Då ska vi till nästa kabel. Samma sak här. Den här är 1,5 meter lång. Så är det samma sak. Jag ska bara vrida runt. Så. De här två. Samma sak.
blå, minus, röd, plus. De ska in i förskruvningen här, plus, minus på batt. Och sen på den röda sidan, alltså plussidan, så sitter en säkring här. Och sen så förskruvar man, ja, ni ser väl lite så. Förskruvar ni direkt på batteriet. Då har vi en hel solcellsanläggning med de här sakerna och solcellspanelen som vi då kan veckla ut, fånga solen vart vi är någonstans för att få optimal laddning. Samt så kan man då sätta på framrutan då, om man behöver lämna husbilen med de här sugkopparna. Så det är det som medföljer. Och ni kan läsa mer, det står mycket detaljerat på webbshoppen. Men som sagt, jag märker det börjar komma in ordrar nu och frågor och så frågor. Så jag tänkte jag skulle visa det här kompletta solcellspaketet nu. Vad som medföljer och så vidare. Men det står mer om det här på webbshoppen. Så det är egentligen bara att trycka på knappen som jag har taggat och så kommer ni direkt till webbshoppen. Så det är det som medföljer. Yes! Har ni frågor så ställ dem gärna. Det är bara att skriva där. Det har kommit in en ny pipe. Hej! Tjena! Välkommen till liven. Och den här liven blir ju då en video efter liven. Och det som är med när man sänder en live så här, det är att det tar många timmar. Ni kan se liven, men de här kommentarerna kommer inte upp förrän ungefär 8 timmar efter liven. Så ni kan läsa kommentarer när ni ser videon, när den inte är live så att säga. Så efter liven så tar den 8-10 timmar innan kommentarer kommer upp då. Så är det. Yes, gött. Det var lite det jag tänkte jag skulle visa, eftersom det var lite frågor här angående, när ordarna har kommit in också så blir det många frågor. Sen är det ju så att vi håller ju på att lansera en gasolnyckel. Gasolnyckeln som vi har ju blivit en succé. Och det är ju jättekul att kunna underlätta gasolbyten så att de blir bekväma och bra liksom, istället för att hålla på och trockla med saker utan man vill, och det är trångt och så vidare, så man vill ha bra verktyg. Och vi kommer inom kort att lansera en ny gasolnyckel. Den gamla kommer att vara kvar på webbshoppen med den anslutningsmuttern som är till gasoltuben då. Men sen har vi såna här vingförsedda, alltså vingmuttrar istället för en vanlig mutter då, så finns det vingmuttrar. Och de här vingmuttrarna, Truma har en sån modell. Det ser ut som en vinge och sen är det som en liten bulle utanpå vingen då. Och vi kommer att lansera inom kort en ny gasolnyckel till just den här. Och den kommer se ut så här. Det blir som en snap. Det här är en prototyp. Det kommer bli en snap-on. Istället för som vi hade på den förra så var det som en anslutningsmutter. Den här var hel. Och sen om man nu skulle få den här att sitta på muttern så skruvar man fast den. Men den här är tvådelad. Den är snap-on-modell. Och som ni ser här så är det ett hål där och ett hål där. Där ska ju alltså vingen in. Och sen när man trycker upp den här så sitter den runt vingen. Och sen så kan man då vrida av den här. Och man får ju bättre kraft med den här. Eller kraft ska jag säga. Omtag. Det blir enklare helt enkelt att byta gasoltub. Så att håll lite utkik på webbshoppen. Jag kommer säkert med en ny YouTube-video för att presentera den här och visa hur den funkar. Men den är till för vingmutteranslutningar.
Den vi har på webbshoppen är ju för vanliga mutteranslutningen. Men det är på gång, det är på gång. Yes. Bra, nej men titta, det är många som är med idag. Vad roligt, vad roligt. Ja, vad ska ni göra då på påsken här? Har ni något på G? Ska ni greja med husbilen till exempel? Jag tror att det är en stor helg nu som kommer när påsken är. Vi tar fram husbilar, vi fixar, vi donar, vi kanske ställer på kanske premiärturen när påsken. Men som sagt var, det är ju en stor skillnad här i Sverige. Jag menar, det är mycket vinter uppe i norr och det är vårlikt nere i söder. Och det märker jag också. Jag märker ju mycket det när det kommer kommentarer nu till både nya och gamla YouTube-videos. Vad det är egentligen folk grejar med just nu. Och just nu är det mycket DC-DC-laddare. Solpaneler som sagt var. Jag monterade ju nyss solpanel till Davids husbil, han som är med på liven här. Och det är mycket frågor angående det. En del vill göra det själv, en del vill beställa installation av mig och så vidare. Och det var jättekul som sagt var. Jag har precis svarat ett mejl från en kund i Norge som ska komma hit troligtvis. Eller han vill komma hit. Så han frågar lite om jag kunde installera DC-DC-laddare och uppgradera med litiumbatteri och så vidare. Och många frågar vart man ska köpa litiumbatteri. Och det kan jag gå ut med lite här för att få... Jag har inget samarbete med någon när det gäller litiumbatteri, men jag har tagit det beslutet att inte sälja litiumbatteri. Vi har ju alla typer av Victron-produkter, men litiumbatteriet har vi valt att inte sälja. Det handlar om en stor lagerkostnad helt enkelt. Så jag brukar säga att kunden köper litiumbatteriet där de vill. Och jag rekommenderar, jag har inget samarbete med någon överhuvudtaget, utan jag bara rekommenderar av egen erfarenhet att det fungerar bra i husbilarna, ursäkta. Och det är Sunlux och SBL, Svensk batterilager. De två batterierna, och jag har monterat många nu, och de fungerar bra med deras BMS. Och det är väl lite det här när man köper ett litiumbatteri, man tycker att det är en stor prisskillnad, det är Kina eller vad det nu kan vara. Man behöver titta på BMS, det är alltså Battery Management System, det som styr litiumbatteriet, det som är porten till övervakning, den som stänger av för laddning, den som känner av om det är strömrusningar och så vidare och så vidare. Som sagt var, jag har inget samarbete av någon av Sunlux eller SBL, men det är det som tekniker och installatör och erfarenheten säger, att Sunlux litiumbatteri samt SBL har varit väldigt bra anpassade med deras BMS till de andra systemen i husbilen, om jag säger så. Vi har solcellsregulatorer, vi har batteriladdare, vi har you name it, DC-DC-laddaren och så vidare och så vidare. Så att det är väl lite en sån sak som jag bara rekommenderar. Och samma sak med norska kunder och så vidare. Det finns Scanbat, har ju en hel uppsjö av bra litiumbatteri med. Men Sunlux och SBL har fungerat bra. Så det tänkte jag bara rekommendera och säga så här. Och det andra har ju vi. Installationsmaterial och Victron-produkterna. Så är läget. Jag hoppas jag fick lite bra information ut för solcellspanelen här, det kompletta som jag har taggat i den här liven som sen blir en video då, på kanalen. Och jag flaggar lite, gå gärna ut på vår Facebook också och titta lite. Där lägger jag nog upp lite mer regelbundet, för det är så mycket enklare. Och det här är också enkelt live för mig. Jag behöver hitta enkelheten för att integrera med er där ute. För att just nu så
det är mycket och tiden är knapp. Som sagt, jag var uppe 5 i morse, fixade med mail, fixade med ordrar och så vidare. Så att jag måste hitta och vara effektiv här. Men imorgon, långfredagen, kommer det då en video som sagt var. Gällande det här kompletta solcellspaketet då, som jag visade i början av liven. Om hur vi kan använda och läsa av via Victron Connect-appen. Busenkelt att titta och hitta som en parabol. Bara rikta panelen och titta på appen här. Och det är ju fördel med den här solcellspanelen. Den är kostnadseffektiv, för det är ingen fast installation. Byter vi husbil, då kan vi ta med oss det enkelt till nästa husbil. Vad har vi mer för fördelar? Jo, den är hög verkningsgrad på grund av att vi kan ju rikta den mot solen. Och det gör ju ett experiment i kommande morgondagens YouTube-video. Där ni kommer att få se när jag riktar den mot solen. Jämförbart med lägga den platt på marken. Precis som vanliga ordinarie fasta installationer där vi har solpaneler på taket som är platt. Vilken stor skillnad det är. Jag fångade ungefär 100 watt när jag riktade den mot solen. Det var den 8 mars. Och när jag la den på backen, blupp, så gick den ner till 36 watt. Så förstå verkningsgraden när vi kan rikta den då. Så det är en fördel med. Samt så slipper vi också massa hål på taket om vi vill ha solpaneler. Och den här kan vi ta fram vid behov. Om vi redan har solpaneler på taket så kan vi enkelt ta fram den här om vi vill ladda batterierna mer då. Utan att behöva göra en fast installation på taket, borra hål för kabel och så vidare. Vilket kan ge fukt genom slag med tiden om man inte ser efter de här tätningarna och så vidare. För jag vet hur det är. Tiden går och det man inte ser, det tänker man ju inte på. Men det är ju tätningar och sånt på taket som behöver bytas regelbundet. Så är det. Så det är bara så. För att med tiden, så med sol, regn, vind, så kan det bli släppningar och fukten kommer igenom våra tätningar och med tiden så blir det fuktangrepp och när det har blivit det så är det för sent. Så att det är därför jag menar att hela tiden så har man ett fungerande underhåll som det heter. Så man slipper akut underhåll. Jag har jobbat som tekniker och underhåll i över 30 år nu. Och det är ju en stor skillnad att kontinuerligt ha underhåll på en sak. Istället för att strunta i det och ta när det blir akut. För när det blir akut då har det ofta blivit så stort så att det nästan är inlösen på grejer om det är fuktgenomträngningar och hela taket är fuktskadat. Så att det är väl lite de bitarna att se över hela tiden. Yes. Här har vi en kommentar från Peppe. Yes, Peppe. Är det Peter från Katrineholm? Är det du, Peppe? Bara undrar. Jag kan ge utlåtande om mitt 300 ampere Kina-batteri efter sommaren. Ja, gärna. Jag vet ju att det var ju här uppe i fjol. Så att jag vet ju vilket batteri du menar. Det är jättebra att få input. Jag vill gärna veta så att jag kan förmedla vad som funkar och vilka produkter som är bra och vilka som är mindre bra. Och allting har ju med BMS att göra. Liksom. Litiumbatteriet i all ära. Och sen har vi BMS som är datorn, hjärnan som styr egentligen och övervakar litiumbatteriet. Tommy Rova, glad påsk. Jo men hej Tommy, vad kul att du är med. Vad roligt. Det är så konstigt Tommy, jag vet inte varför men jag tror det är en vecka sedan så drömde jag om dig Tommy. Jag vet inte varför men jag bara hade en dröm om dig. Jag hoppas allt är bra. Och jag följer dig på Facebook med Tommy. Jag ser att det är bra. Men varför jag hade en dröm om det vet jag inte. Det var en positiv dröm.
Jajamän. Kul att du är med. Hoppas det är bra med dig och Lolo. Har du tagit ut husbilen, Tommy? Eller är det något som är fix med den? Eller tar ni ut den senare? Berätta gärna lite. Yes, gött. Vad bra. Ja, ska jag bara titta. Det har kommit in 3 mejl här, så jag ska bara glutta igenom det. Jajamän. Ja. Och det är så kul. Förra året så blev det ju första året som jag drog igång med företag och så vidare. Och i år så känner vi att det börjar verkligen blomma. Och det är jättekul. Och vi får... Det är så smickrande faktiskt, det måste jag ju säga, att ni kommer till oss ifrån... Ni åker långt till oss. Vi har ifrån Haparanda. I måndag så var det som David då, från Luleå. Sitter och åker ner till mig och som installatör. Ja, det är väldigt smickrande och det värdar jag. Det är fint, jättehärligt. Och det kommer ifrån Gotland och det är hela Sverige. Och just det här att nå ut med YouTube och kunna liksom finnas till hjälp. Och det är väl lite så jag känner att varför uppfinna hjulet när det redan är uppfunnet? Och varför ska jag hålla på information när jag kan förmedla det? Det är så jag vill ha det liksom. Och jag tror att i långa loppet så på det här viset också så lär ni känna mig. Och kanske få förtroende för att ni vill att jag ska göra någonting med er husbil. För det är ju så att husbilen, det är ju vår kära hem liksom. Och jag vill ju att man ska vara trygg med husbilen sin. För att den biten som jag har många videos angående, kanske på ett pedagogiskt sätt förklara vad det innebär, hur man ska förhålla sig och tänka, vad man bör tänka på och så vidare. För det är ju så att okunskap skapar ju rädsla. Och när vi är rädda över saker då blir det ju en oro hela tiden. Men när vi förstår och har kunskap och speciellt som jag, när jag kan få liksom den här kontakten med folk när man ser och hör. Aha, är det så där det funkar? Ja, men det brinner jag för. Det är jättekul. Och det är det som är fördelen när ni kommer hit och kan vara med i installationen när jag håller på och fixar och donar. Och blir det för mycket, om jag säger så, om det blir för mycket frågor, för ibland så behöver jag tänka och liksom gå in och planera installationen och fundera ut saker. Då säger jag till bara att nu får du lugna dig lite, nu måste jag gå in i det här och fixa lite. Men annars är det jättetrevligt att ha många som kommer hit, kommer dagen innan, står på vår ställplats. Jag kommer ut, vi fixar donar under dagen. Det kanske blir en dag till för att avsluta installationen. Men ställplatsen finns här och efter så har man lite fika och i installationen så fikar man och snackar. Det är jättetrevligt. Jag tycker det är jätteskoj. Många fina relationer och vänner har det blivit. Jättekul. Ska vi se här, Tommy. Ja, precis. Han skrattar lite här. Ja, det är skumt hur det omedvetna med drömmar och allting bara kommer upp. Du skriver, allt är bra. Åker iväg imorgon på premiärtur. Ja, jag förstår det. Du är nog inte ensam, men det är nog jättemånga som är ute under påsken här nu med sin premiärtur. Hittills bör allt bra. Värmen på och nu ska jag dra igång vattnet. Ja, vi håller tummarna att allting är som det ska. Och att det inte har blivit något läckage då. Och det är väl lite av de här bitarna. Det är så svårt att tömma vatten
många gånger. Nyare husbilar har ju sådana pumpar och grejer för spillvatten, och den dränerar inte som den ska, och så ligger det kvar lite vatten och så kanske det fryser. Toaletten är en sån där sak som är väldigt problematiskt att få ut allt vatten. Det finns ju som en backventil där i under toaletten. Får man inte bort vattnet där ur och sen ställer husbilen där kylan verkligen kommer åt, då brukar det spricka där. Och det märker man direkt när man fyller på vatten. Att det läcker, såklart. Yes. Men vi håller tummarna, Tommy. Det kommer att gå bra. Jajamän. Bertil Andersson. Hej. Tjenare Bertil. Härligt att ha dig med. Vad står det? Hej, hur rädd ska man vara för värmeutveckling runt en DC-DC-laddare? Jättebra fråga Bertil. Det är en berättigad fråga. För att det är så att i YouTube-videor jag har gjort så säger jag till er som installerar själva att ni bör tänka på värmeutveckling. Ni bör montera enligt anvisningar. Alltså att den ska vara ståendes. Den ska inte ligga ner utan den ska vara ståendes. För på baksidan på DC-DC-laddaren så har vi kylflänsar. Och här behöver det bli luftgenomgång då. Så att fördela bort värme. Det jag gör, som ni kanske har sett i någon YouTube-video där jag installerar en DC-DC-laddare, det är att jag sätter distanser. Så jag får ut själva kylflänsarna montagemässigt ifrån en vägg. Så vi får in lite mer luft emellan. Jag brukar sätta en distansskena. Den är 6 mm, den är inte så stor. Men de här 6 mm gör ju att det blir mer luft bakom dem. Så att det kan röra sig. Det man kan göra också, det är att tänka på placering. Så man inte stänger in i ett slutet rum. DC-DC-laddaren. Jag vet den är inte snygg och på det viset att ha den någonstans utanför. Men det är det bästa. Och ska man liksom... Är man tvungen att packa in den i ett trångt utrymme så finns det också en fördel att kunna typ... Jag tror jag har något liggande så här. Att montera någon typ av fläkt. Och den här fläkten, den kopplar man ju till utgången då. Så när DC-DC-laddaren är aktiv, då sätter den här igång. Är ni med? Du har ju plus och minus input och sen har du plus och minus output till bodisbatteriet. Och när du sätter plussen på output via den här, så när den går igång och levererar till servicebatteriet eller bodisbatteriet så går ju den här igång. Och kyler. Det är väl lite... Det är en sak som jag... För den blir väldigt varm. Den blir den. Har man ett djupt urladdat litiumbatteri till exempel. Och sen som är ute och åker så blir den varm. Det är nästan så att man... är det så här det ska vara? Men den blir varm. Och följ anvisningarna. Inte liggandes utan den ska vara ståendes. Gärna lite mer luft emellan. Och för att det som blir till också, du får ju en sämre laddning. Prestandan på laddaren försämras markant när den blir varm. Så att man ska försöka hålla den runt under 40 grader och neråt. Har man det klimatet runt DC-DC-laddaren så har man en bra prestanda och en optimal laddning. Jag hoppas jag har beskrivit hur det är, Bertil. Så försök att planera din installation och inte bara hitta en bra plats för att få undan den, utan tänk igenom installationen. Peppe, jag har monterat en fläkt som kylning. Bra, jättebra, härligt. Och det är så att det ger bättre prestanda, helt klart. Förlorar man inte effekt om den blir för varm? Jo, Peppe, det är precis det jag sa. Prestandan sjunker markant. Så har man en 30 amperes så förlorar man kanske, låt säga 10 ampere om den blir för varm. Så är det. Och tänk också när ni installerar. Jag har ju
faktiskt gjort ett installationskit på webbshoppen, våran husbilsvloggen.shop. Ett installationskit just för DC-DC-laddare. Så att man använder bra arier på kablar. Så att vi inte tar för klena kablar. För att eliminera spänningsfall, som det heter. Att man inte får rätt spänning fram till DC-DC-laddaren. För han kan inte trolla. Han tar ju och gör det han får av. Så att vi har bra ledningar till DC-DC-laddarna. Yes. Ska jag bara se. Men det är ju så här, jag har ju skapat webbshoppen med de produkter som jag anser är bra produkter, smarta produkter till husbilar. Samt så har jag under produkterna, om man kommer till produktbilden så här, och så kan man ju scrolla åt sidan, så har jag ofta någon typ av hänvisning till en installation där man kan gå igenom och titta hur jag har gjort det. Som kanske kan ge vägledning för egen installation. Och sen är det ju så att när ni handlar hos oss så supporterar jag vid egen installation. Bara skicka ett mejl. Svarar jag inte så svarar jag inte, för då är jag upptagen. Men jag återkommer om ni skickar ett mejl då. Eller pratar in meddelande då, vad det gäller. Yes. Ja, tiden går här. Jag har ju lite att greja med också. Jag tänkte göra en spontan live här och presentera solcellspaketet, den kompletta solcellsanläggningen vi har på webbshoppen. Den är taggad här under. Men som sagt var, Janne hade en fråga här. Janne Höglund, utgången på MPPT är väl kopplad direkt till batteriet. Då går väl fläkten hela tiden om den är ansluten till utgången. Ja, det beror ju på om den är isolerad eller oisolerad. Så att det är ju så att man får ju se till att koppla fläkten när DC-DC-laddaren är aktiv. Så att den hoppar igång. Så att det är beroende på om den är isolerad eller oisolerad. Yes. Ja, gött. Jag tror jag faktiskt avslutar där och önskar er en riktigt trevlig påsk. Jag själv kommer med familj att ha en härlig trevlig påsk med fira det på lördag med vänner. Så fortsätter jag. Jag ska packa, jag håller på att vänta på leverans här. Jag har tyvärr en sen leverans till en kund. Jag väntar på en kontakt här och den kommer idag, så jag verkligen får iväg paketet här nu idag. Men som sagt var, jag önskar en trevlig påsk. Och är det så att ni har frågor, ställ frågor i kommentarsfältet under den här videon. Eller liven då, som blir en video sen. Eller så skickar ni bara ett mejl till mig. Ha det gott nu, ta hand om varandra och kör försiktigt där ute nu. Hej då!